välkomna hit. Varmt välkomna hit. Det finns några stolar där och det finns några stolar nere i den hörnan för er som kommer nu sist där. Jag heter Johan Trobé. Jag har den stora äran att vara vd för Västsvenska Handelskammaren. Och nu kör vi igång. Nu kör vi igång 2017 års handelskammarvecka. Vi liksom komprimerar den på 3 dagar här. Och kul att ni har hörsammat och kommit hit. Det tycker vi är jätteroligt. Vi vill ju som att det ska vara boostat här och fullt här. Och det kommer det vara. Ni kan bara titta omkring. Det är så att vi kör flygbolagsmodellen. Vi vet att när det är gratis så faller ungefär 20% bort. För det blir ju andra saker som händer. Och då så tycker vi så här, vi ska inte behöva ta betalt. Men däremot så kan vi liksom se till då att det faktiskt är fullt. Och vi har plats de här 3 dagarna för ungefär 1400 personer som kommer totalt på våra lokaler. Men vi har 1600 anmälda. Mm. Så ni, det var bra att ni anmälde er, för vi har folk på väntelista också. Jag tror att vi har 100 stycken som står på väntelista på några av våra event. Det här ska bli spännande dagar och jag ska berätta lite kort. Jag ska inte gå in på vilket program vi har, men jag tänkte bara nämna lite om handelskammaren. För det är många som kanske kommer hit och ställer sig, vad är jag någonstans? Vad pysslar de här med för någonting? Och det vore lite tjänstefel att inte berätta det. Och ni ser att jag har en sån här blomma och det kan finnas andra som har blommor. Det är mina kollegor som jobbar på handelskammaren. Så är det någonting ni behöver hjälp med? Att kaffet inte var till gott utan vi har nytt kaffe, eller att ni vill träffa någon för att prata framtid och så vidare, så tittar ni efter någon som har en blomma i knapphålet eller på något sätt synligt. Det är ju så att det här gänget, vi försöker att inte vara så gammalmodiga, även om vi liksom, det känns lite mossigt av jag talar om att vi startade 1661. Vi har alltså funnits i 355 år. Handelskammaren, och det tycker vi är jättespännande. Förr i tiden så såg vi till liksom att man byggde en fyr som hette Vinga fyr, och vi samlade upp pengar till Trollhätte kanal, och vi såg till att man startade en skola som heter Handelshögskolan. Och i modern tid så för 100 år sedan så såg vi till att det blev en mässa här som heter Svenska mässan. Och sen för några år sedan, det var typ drygt 10 år sedan, så startade vi universum tillsammans med andra, för vi tyckte att våra ungdomar skulle inspireras av naturvetenskap och teknik. Så sånt sysslar vi med också. Så vi har funnits en hel del år, och vårt sätt att se till att förbättra Västsverige, det är ju liksom att lyssna på våra medlemsföretag. Det är ju utav dem vi lever, och det är ju vårt medlemsföretag som äger handelskammaren. Vi har ingen koppling till kommunen, inte till staten eller någonting annat. Så det är många som tror det nämligen. Och när vi lyssnar med till våra medlemsföretag, så har vi faktiskt gjort en undersökning bland 900 vd:ar eller chefer. Och så har vi frågat dem, vilken är din största utmaning som du ser för framtiden här nu? Och då ser ni det att 7 av 10 personer i ledande befattning säger att man har alltså en bristande tid på reflektion. Och då säger vi, ja men då kanske vi kan hjälpa till med det. Så då ordnar vi nätverksgrupper här, så kan man komma hit och få reflektera, få tid till det, få inspiration också utav andra människor. Och då så sätter vi ihop olika grupperingar, och sen ser man i de här trevliga lokalerna som tillhör våra medlemsföretag. Sen vi som jobbar här, vi har bara den stora äran att få sitta här dagligdags, men ni ska känna att det är era lokaler. Det är ni som ska nyttja dem, det är era lokaler. Så det här är intressant, reflektion är viktigt och vi tar alldeles för lite hand om det. Jag tror att alla till var och en känner att det är på det viset. En annan intressant fråga, det var ju liksom att 8 av 10 säger att det är jättestor utmaning att hitta kompetens. Och den är ännu större idag än för några år sedan. Och jag är runt och håller många föredrag, och när jag tar upp kompetensfrågan så är det någon som säger, ja men det är väl brist på någon bilbyggare eller någon ingenjör någonstans. Då har jag fått Arbetsförmedlingens senaste lista över bristyrken. Jag kan säga att hade jag visat den här, så hade det varit ungefär någonstans mellan 200 och 300 yrken som idag är brist. Och vi pratar inte ental, inte tiotal, vi pratar hundratals. Så att vad ni än gör, jag brukar säga det, känner ni någon som har någon slags kompetens som inte bor i Västsverige, se till att de kommer hit. Vi behöver alla här nu. Så är det. Men det här är alltså viktigt för våra personer i ledande befattning. Och sen är en annan sak, det är att hänga med i den snabba förändliga världen. Och då lyser ju oftast digitaliseringen, sociala medier upp.
Och där ordnar vi till exempel utbildningar, vi ordnar medlemsmöten. Kikar ni på vår hemsida så ser ni att vi har ungefär 15-20 aktiviteter i månaden i de här lokalerna för att inspirera och hjälpa till så att man får lite större insikt i de här frågorna. Och vi ska ju fördjupa oss mer i detta alldeles strax. Till min hjälp så är vi 85 anställda idag på Handelskammaren. Det går jättekul, vi växer så det knakar. Så att vi kommer nog passera 100 om något år, och det allt vi kan göra det är att bidra till att Västsverige blir starkare. Och då jobbar vi inom ett antal områden som ni ser här. Vi jobbar ju väldigt mycket med politisk påverkan. Vi ser till att dra hit ledande personer, makthavare från Stockholm. Det är oftast där de finns. Så får de komma hit och så ger vi dem inspel på vad vi tycker och vad vi behöver i den här regionen. För det är ingen annan, ska ni veta, som talar om det för dem. Ingen annan. Och bilden, ska ni veta, nu raljerar lite, men det är faktiskt ganska mycket sanning i detta. Bilden utav Göteborg, om man sitter som tjänsteman, tjänstekvinna på ett departement eller myndighet i Stockholm. Bilden utav Göteborg, det är ungefär den bilden som ni här inne har utav Mariestad. Är ni med? Är det någon som är från Mariestad? Nära. Alltså det, och jag sa, du hörde det, att jag sa inget ont om Mariestad. Alltså Mariestad är en jättetrevlig stad, men jag vet inte så mycket. Jag kan att det ligger vid Vänern och då, det finns ett öl som heter Mariestad, och sen där de har god glass, och sen var det tidigare en residensstad. Ja, that's it. Och ungefär så är bilden till Göteborg. När man sitter i Stockholm. Liseberg, Volvo, en hamn, goda gubbar, Avenyn. Ja, that's it. Och då menar jag det att då får vi se till att hjälpa dem med vad vi behöver, vad vi kan, inspirera dem och så vidare. Och det bidrar vi med på vårt lilla sätt. I de här lokalerna är en utställningsyta, så att här kan ni gå runt och titta på exempel på där Västsverige är världsbäst inom företagande och näringsliv. Vi har rum som är inredda efter de styrkekluster vi har i Västsverige. Och så har vi fått specialbeställa mattor, och vi har visat på exempel på spännande företag. Allt för att visa och inspirera. Nåväl, och sen ser ni att vi sysslar med lite utbildningar. Vi har nätverksgrupper, vi har juridik som vi hjälper till med. Det där är ett krångligt område. Vi har hjälpt till med att hitta ut i världen, internationella affärer. Vi har ner stöd inom handelsdokument, och vi sysslar med möten och event. Så det är liksom den palett som vi 85 anställda jobbar med dagligen här. Nu ska vi inte prata så mycket mer om Handelskammaren. Nu tror jag att ni vet lite mer. Och jag hoppas att ni känner er varmt välkomna, för nu kör vi igång Handelskammarveckan 2017. Och det gör vi med ett jättespännande startfält, tycker jag. Och vi försökte vara lite putslustiga och sådär. Liksom, hur ska man knåra till en sån titel? Då blev det bland tomtar och internettroll. Och det kan jag säga att de stöter jag på ganska mycket. Jag är ute på Twitter och jag har tagit ställning i att linbanan är positiv för Göteborgs utveckling. Och Västlänken är förbaskat bra lösning för framtiden. Och då är det de som har motsatt uppgift som hör av sig. Mm. Helt ofattbart faktiskt. Men det ska min kära kollega berätta lite mer om. Jag tror inte jag ska prata så mycket mer, utan jag tycker vi ger Gunilla en stor, varm applåd. Tack så mycket, Johan. Jag är ju en av de små boxarna som var på förra sliden då. Håller på med stadsutvecklingsfrågor i den här politiska påverkansgruppen för dagligdags. Och jag vill också passa på och hälsa er hjärtligt välkomna till det här allra första seminariet i Handelskammarveckan. Vi ska prata om sociala medier på gott och ont. Vi ska prata om nyhetsförmedling, om hur varumärken och företag navigerar i det här nya nätet, eller som inte är så nytt längre, men ändå erbjuder nya utmaningar ständigt. Och om vem man kan lita på i den här nya medieverkligheten. Ja, och kanske några till i det här rummet minns när mobiltelefonerna var ungefär så här stora. Som ett bilbatteri, ni vet. Och så hade de en lur ovanpå som man kunde släpa runt på från sin bil. Just det var ju en liten detalj i bilen. Och det känns ju väldigt, väldigt länge sedan. Så här ser de ut nu för tiden. Och alla
har ju en på något sätt. Det är 10 år sedan nu som den första iPhonen kom. 2004 startade Facebook. Det är inte så himla länge sedan, men det är otroligt mycket som har hänt. Som vi såg här tidigare så är det alltså 7 av 10 av våra medlemmar som tycker det är en stor eller mycket stor utmaning att hänga med i den här snabbföränderliga världen. Och då tänker vi ju att Handelskammarveckan kan vara ett sätt att underlätta er omvärldsbevakning. Och då har jag med mig en panel, suverän panel. Välkomna upp. Det är Jack Werner först, Ulrika Hedman och Sofia Dahlström. Hjärtligt välkomna. Kan vi få lite mer? Jag tänkte alldeles innan jag... Du fick ett vitt band där i pannan, men det kan nog vara så. Innan vi kör igång så tänkte jag bara göra en liten mini-gallup här. Hur många är det som har ett Facebook-konto i salen? Ja, det var inte många som inte hade det. Hur många är det som prenumererar på en dagstidning? Ja, säger väl något möjligen om hur det ser ut these days. Jag tänkte, vi kan väl ta en liten kort presentation bara. Sofia är alltså chefredaktör på Göteborgstidningen GT, den lilla röda. Ulrika är doktorand och forskar om sociala medier och journalistik på JMG, Göteborgs universitet. Och Jack är författare, föredragshållare, allt som handlar om sociala medier och känd som viralgranskaren för rätt många tror jag. Jag tänkte att vi skulle börja, fast jag skulle vilja höra med er bara, hur ser er mediekonsumtion ut nu jämfört med hur den såg ut för 5 år sedan? Så. Oj, ja. 5 år sedan? Ja. 10 år sedan? Ja, 10 år sedan är det du var inne på, det är liksom smartphonens intåg i ens egen privata sfär på något sätt. Så min mediekonsumtion börjar ju med att jag precis som så många andra scrollar Twitter, jag scrollar Facebook, jag går in på de stora sajterna. Sen kollar jag också vårt eget chattnyhetsverktyg som vi har på GT. Detta gör jag innan jag har stigit upp ur sängen. Sen sätter jag på radion och så läser jag 2 morgontidningar. Sen cyklar jag till jobbet med P4 i lurarna och så kommer jag till jobbet och så följer jag alla sajter hela tiden, för det är ju mitt jobb. Så att det är ju en helt annan verklighet jag lever i som ni andra lever i. Att det är ju liksom, det är mitt uppdrag att hålla koll på andra medieaktörer. Och sen fortsätter det, skulle jag säga, ungefär fram till 23.30, 24 varje kväll. Så är det att vara journalist. Ulrika då, hur ser och jag älskar det, vill jag också tillägga. Men jag är ju rätt att man tycker det är kul också. Jag är gammal journalist, så jag har levt med 3 prenumererade dagstidningar, text-tv, radio på konstant, kvällstidningarna, och jag har varit en nyhetsjunkie. Sen blev jag forskare i journalistik, så att nu har jag ingen prenumererad dagstidning, köper aldrig en tidning. Men min mediedag är precis som Sofias. Jag vaknar, jag scrollar Twitter, jag scrollar Facebook, jag kollar Omni. Och sen har jag en tidningsrunda på nätet, helt enkelt. Men jag ser fortfarande rapporter i Aktuellt på kvällen. Jag är en av dem. Allt färre, får man väl säga. Men ganska många. Ganska många. Det är väl någon miljon per vårdsändning, tror jag. Jag känner mig inte sådär jätteensam. Jag har också i första hand Twitter, skulle jag säga, som nyhetskanal. Jag har 2 olika Twitterkonton, ett som är mitt eget privata, där jag ganska mycket litar på att om det är någonting inom mina intresseområden som jag bör veta, då kommer det ha varit där under förmiddagen eller morgonen. Sen har jag ett annat Twitterkonto där jag försöker följa Donald Trump. Där är det lite stökigare. Men det är väldigt intressant, för där följer jag det är väl nu 140 kanske amerikanska journalister som är politiska baserade i Washington, många av dem. Och det är en jättespännande grej, för man får ju plötsligt inblick i inte bara deras arbete utan också deras dialog, de emellan. Så att man börjar känna igen liksom, på något sätt sin egen
den egna jargongen mellan kollegor i Sverige börjar man känna igen där lite grann. Det är bara att de har allihopa 200 till 250 000 följare. Så det är liksom på en annan nivå lite grann. Så Twitter i första hand. Jag prenumererar på DN. Jag vet inte riktigt hur mycket jag kan jämföra med för 10 år sedan, för då var jag 18 bast. Men jag började prenumerera på DN då, när jag flyttade hemifrån. Och har gjort så sen dess. Och sen skulle jag inte säga att jag tittar på något regelbundet nyhetsprogram på TV. Jag lyssnar en del på radio när det händer stora breaking-nyhetshändelser. Då är nog Sveriges Radios direktsändning min go-to-kanal. Men det är mycket sociala medier. Ja. Och det är ju det vi ska prata om lite. Jag tänkte att vi börjar, att ni får 5 minuter var att fördjupa lite grann på era respektive områden. Så att jag tänkte att Ulrika börjar med forskning på detta område. Och det är, som ni förstår, en väldigt enkel och lätt besvarad fråga. 5 minuter. Och så 5 minuter, så att ni kommer att bli helt totalt insatta. Nej, jag tänkte att vi kunde prata lite om det som driver de sociala medierna egentligen. För det finns en underbyggande delningslogik i det här. Och då får man gå till psykologin för att se vad det är som gör att vi så gärna delar och faktiskt driver de sociala medierna alldeles själva. Vad det är som gör att vi glatt och villigt delar med oss av tidningsartiklar till exempel, eller annat innehåll. Och det man har hittat då är att vi först och främst delar sånt som vi känner någonting för. Att vi tycker någonting är gulligt, roligt, hemskt, upprörande eller sådana här, men vad fan grejer. De delar vi väldigt gärna. Och när vi delar vidare så ser vi inte så mycket på källan egentligen, utan vem det är som har delat det till oss. Den större betydelse om jag ser att Jack har delat någonting än att jag ser att det är en GT-artikel på det principiella planet. Men vi delar också för att positionera oss. En del säger att man bygger varumärken också med sina sociala medieprofiler och vilket innehåll man delar där. Men det handlar ju också om att positionera sig gentemot vänner och bekanta och arbetskamrater. Tala om, här håller jag med. Men också att tala om att det här håller jag inte med om. Så att våra sociala medier och det vi delar blir en del av vår identitet. Och det är ju någonting helt nytt kan man säga. Sen, och det här är väldigt viktigt i krissituationer, så delar vi information som andra kan ha nytta av. Som vi känner att det här är viktigt, det här måste jag vidarebefordra. Vid attentatet på Drottninggatan till exempel så var folk fantastiskt bra på att dela. Var är det avspärrat? Vad har hänt? Hur kom jag hem? Till exempel. Och det gäller oavsett om det är terrorattentat i Sverige eller om det är en hungerkatastrof eller jordbävning i Sydamerika. För det är samma principer som går in här. Det gör ju också tyvärr då att hör vi att det är skottlossning på frilansplan, så delar vi det också för att vi känner att det här är jätteviktig information. Det här måste mina vänner få veta. Men i huvudsak de tre mekanismerna som gör att hela våra sociala medier faktiskt fungerar. Intressant. Det känner man ju väldigt väl igen från sina egna beteenden, antar jag att ni också gör. Sofia, nyhetsarbete just i förhållande till sociala medier, det är ju också en speciell biff att ta. Alltså, som jag ser det så använder vi på redaktionen, eller vår redaktion, jag tror de flesta redaktioner, sociala medier på jättemånga olika sätt, men kanske tydligast på 3 olika sätt. Och det ena är ju det givna, det är en ny form av distribution. Vi når nya läsare och tittare via sociala medier. Det har blivit en helt ny distributionskanal för journalistik. Och det är positivt och roligt, för vi når helt plötsligt väldigt många fler och i lite andra ålderskategorier kanske om vi nådde tidigare. Så det är liksom det ena. Det andra är att vi använder sociala medier i vårt nyhetsarbete. Vi hittar nyheter helt enkelt. Där förut kanske människor var tvungna att hitta en telefon och ringa in till en redaktion eller mejla eller skriva ett brev. Det händer faktiskt fortfarande att folk skriver brev med tips.
så kan vi fånga upp saker ur sociala medier, saker som faktiskt är relevanta, angelägna, underhållande i vårt närområde. Och det är viktigt. Och vi hittar även när det är stora nyhetshändelser, kan man hitta människor som är vittnen till och faktiskt har sett en skottlossning. Det hade ju varit det allra bästa i de givna lägena, självklart. Men man kan använda sociala medier till att hitta både människor, berättelser och bilder från aktuella nyhetshändelser. Det är också ett sätt. Men en annan del som jag känner att vi ibland pratar lite mindre om och som är superviktigt och som man kan knyta an till det här, det är att det också är en form att kommunicera med våra läsare och tittare. Det har blivit mycket enklare att kommunicera med tidningsredaktioner än vad det var tidigare. Vi är mycket lättare att tagga in i diskussioner och det gör också att vi måste hitta professionella förhållningssätt. För att, tro mig, om Johan Trové får en massa reaktioner på när han tycker till om en linbana i Göteborg, så får ju även alla våra journalister det hela tiden. Framförallt i artiklar som kanske inte är så mycket å ena sidan och andra sidan, utan artiklar som är de där kanske upprörande artiklarna. Och det måste vi förhålla oss till. Kan vi svara på allt? Ska vi svara på allt? Och vilken form av dialog ska vi ha? Men i grunden tycker jag att hela spännvidden kring Facebook och de kommentarer vi får och den dialogen vi har är ju av godo. Istället för att vi sitter inlåsta på redaktioner och man någon gång då och då är ute i någon slags sammanhang i Nordstan och träffar läsare. Vi träffar läsare hela tiden i sociala medier och det tycker jag är jättenyttigt och utvecklande för oss som redaktion. Både vad det gäller journalistiken och kring etiken hur vi ska arbeta. Vi kan komma tillbaka till det lite grann. Men Jack, du skulle dra någonting om någon liten vandringssägen. På det är ju mitt, jag har hamnat där. I vandringssägen. Det bygger mycket på att jag var med och lanserade en grej på Metro som heter Viralgranskan. Alltså. Och Viralgranskan finns fortfarande, jag jobbar fortfarande i högsta välmåga och gör ett utmärkt jobb. Mitt intresse för vandringssägner gjorde att det blev i början lite mer fokuserat på just det. Sen 2015 så är jag inte på Metro och sen 2016 är jag frilansjournalist. Så nu så gör jag det här jobbet väldigt mycket själv och har kommit att fokusera på det. Och det är för att jag anser att sociala medier är i någon mening vandringssägnesmaskiner. Om man tittar på Facebook och Twitter så vad de hela tiden gör är att de vädjar till oss användare att vi ska berätta våra subjektivt hållna egna historier, våran upplevelse utav vår omvärld. Längst upp på Facebook står det bokstavligt talat liksom, vad tänker du på just nu? Så att det, vad man vädjar till är just att berätta vad du har sett, hur du har upplevt världen. Och sen så berättar man den historien och då belönas den med massa delningar och likes och vi blir jätteglada. Och sen så kommer det kanske till och med in lite traditionella medier och säger att de där delningarna kan vi åka snålskjuts på. Och plockar upp storyn, publicerar den själv och sen rätt som det så har vi belönat en subjektivt hållen berättelse i två led. Och i den meningen är vandringssägner, skulle jag säga, en väldigt stark informationsbärare idag. Kanske starkare än vad den var till och med förut när den var liksom kyrkbackens huvudsakliga informationskanal. Och därför anser jag att det är relevant med vandringssägner. Och då har jag ett exempel som är en ganska kul historia som jag kan stå lite vid sidan av så att ni får se den. Den går ut på att en kvinna på Twitter i februari berättade en historia. Hon börjar med att säga: I've already told so many people but I'm about to tell you all of Twitter the craziest real life true story I heard this week. Om man behöver kvalificera sin historia två gånger med att den är sann så stiger sannolikheten att det inte är sann. Hon går vidare med att berätta att vad hon har hört då är att hennes kompis var på en dejt med en snubbe. Hon och den här snubben gick hem med varandra. Pau, chicka, pau, wow. Morgonen efter så stack där snubben därifrån och hon upptäckte att hon hade fått utslag. Inte så kul. Hon gick till läkaren med dessa utslag och frågade vad beror det här på. Läkaren sa, gravallvarligt, såna här utslag kan man inte få om det inte är så att man har varit i kontakt med en död människa. Sa läkaren. Jaha, sa hon. Hon kände till att den här mannen hon hade legat med var vid liv. Så den förklaringen kunde inte finnas. Utan hon började leta efter alternativa förklaringar. Började kolla upp den här snubben lite grann och konstaterade ganska snabbt att han jobbade på ett bårhus. Jag gillar ljudet om när den poletten till och med. Hon hade blivit buksvåg i mitt lik. Och trist grej. Men en stark story. En jättestark story. Den får väldigt mycket spridning på Twitter när den dyker upp. Omtalats med Expressens sån klicksajt gjorde en grej på den och skrev: det här är den sjukaste historien vi har läst på hela veckan och herregud det är så sjukt, wow, klicka nu ungefär.
också en artikel som blev ganska uppmärksammad. Då är det lite trist att ingen i det här sammanhanget har läst lite Bengt af Klintberg. Bengt af Klintberg som är en känd folklorist som har följt vandringssägner som har cirkulerat sedan i många decennier nu. Han har skrivit 3 böcker, Grottan i pizzan, Den stulna njuren och Glitterspray. Där han går igenom de här historierna och dess bevekelsegrund. I Glitterspray på sida 45 finns det en historia som heter Likmaskar i underlivet. Tror fan det är exakt samma story. Och sen skriver af Klintberg år 1999 var denna berättelse den kanske mest spridda vandringssägnen i Sverige. 99. Det här är en jättegammal historia. Det som är lite intressant är att i den här versionen är att nu har hon naturligtvis gått på den här dejten med en kille som hon hittade på Tinder. Såklart. För Tinder är ju symbolen för en plats där vi snubblar över folk som är som folk är mest. Eller framförallt som egentligen sexuell... Människor utav liksom, möten av sexuell karaktär i folkberättandet har ju ofta en hotfull aura över sig. Det vill säga att akta dig, du ska inte ligga runt, du ska inte göra det här och det här. Det finns alltid en moral kring en sexuell berättelse. Och idag är det lite grann att vi varnar för det på Tinder. Se upp för du kan hamna med vem som helst. Den människan kan också utgöra ett hot. Även om personen i fråga verkar vara förtroendegivande från första början. Och skälet till att jag kommer in på Tinder är för att det här har med varumärken att göra. I mångt och mycket. För att omtyckta stora varumärken har ju inte bara det för sig att de är omtyckta och stora och kända. Utan också att de är tacksamma att klistra historier på. Och i det här fallet, det här är några år sedan, 2009 är senaste gången, så vitt jag vet, som den här historien reinkarnerades. Då berättar man att en kvinna har bloggat här att se upp, jag fick det här mejlet från någon kompis på Hotmail och den här kompisen berättar då att min syster Linas bekanta den källan var på besök i Malmö och åkte till Nya Ikea där Nya Ikea nyligen hade öppnats. Hade med sig ett barn, någon ettåring, en liten flicka. Den här mamman vände ryggen till. Barnvagnen var borta. Mamman vände upp och ner på liksom hela varuhuset och vakter kallades in och folk började leta. Och till slut hittade man den här ungen på en toalett. Drogad och rakad. Den här tjejen hade långt hår och med pojkkläder som låg på golvet. Och då var det alltså kidnappare som hade tänkt att de skulle ta den här ungen och sen klä upp den till en pojke och sen smuggla iväg den och sen sälja den i någon typ av prostitution eller ta hand om dem och utnyttja dem och därför göra sig av med dem. Och sen så skriver bloggaren, detta hör man inte mycket om, varför skriver inte tidningen om det? Varför varnas inte folk? Den enkla svaret är ju för att det inte har inträffat. Det här är en klassisk vandringssägen som har cirkulerat ofta och mycket. Ofta om stora, nyöppnade sociala centrum. Disneyland i Paris. Och jävla vad det kidnappades barn där. Enligt den här typen av berättelser. Och det intressanta är att vad man ser här inte bara är just aggressionen. Eller liksom just att det är Ikea som är den här platsen där det utspelar sig. Det där risken finns att vi blir utsatta för det här. Utan också den här ständigt närvarande aggressionen mot de vi förväntar oss få information av. Som ju är oss. Hela tiden, varje dag får vi höra, varför mörkar ni det här, varför mörkar ni det där? I många fall måste vi ju säga att jo, men det beror på att det kanske inte är 100% sant. Eller för att vi har bestämt att det är mycket, det här är liksom, den här storyn är inte tillräckligt stor. Eller den här storyn är inte tillräckligt sann. Vad Ikea gjorde kan jag bara säga 2009 då, var att de la upp den här viktigt meddelande vandringsägen om Ikea. Och gick ut och varnade för att under den senaste tiden har den här gått runt. Det har inte hänt här, bara så att ni vet det. Det här, jag skulle inte säga att det här är den bästa bemötandet av en vandringssägen som jag har sett. För att vad man gör här är egentligen bara att man ökar intresset för en berättelse som man sen inte går in på detalj på. Vad man hade kunnat göra om man var noga med att liksom försöka berätta sådana här historier på ett sätt som också knöter an till, till en ny målgrupp är att man kan gå in lite mer på djupet. Ja, men det här beror på att vi har ett nyöppnat varuhus i Malmö. Kring de här stora centralen. Ikea är ett varumärke som betyder mycket för många. Kring de här mötesplatserna berättas ofta sådana här historier. Exempelvis här och där och här. Så att här hade man kunnat bygga en större story kring varför Ikea hamnar här. Samtidigt som man stärker sitt eget förtroende genom att berätta vad den här betyder och vad man själv, hur man själv ser på den. Hur man själv arbetar för att det här som berättas om naturligtvis aldrig kommer att hända på riktigt. Och det... Jag såg en variant på det från USA, ja. Typ för en vecka sedan. USA är ju, ja, det finns, med tanke på hur många nyöppnade varuhus och så vidare. Ja. Så, mm. Mm. Ja, du känner igen det här också, Sofia, med att får ni mycket sådana, liksom, den typen av berättelser som... Får, de dyker ju upp i våra flöden också, och vi har ju också redskap att fånga upp saker som delas mycket i Västsverige. Det är ju inte så att vi sitter och är liksom experter i våra egna flöden, utan det finns ju program. Som fångar upp
den här typen av saker. Och då handlar det om att ha kritiska glasögon. Det är lustigt att du tar upp omtalat och den storyn. För att vi har faktiskt, bara för typ 2 veckor sedan, så hade vi ett seminarium på Expressen, som ju är GT, är en lokal edition av, där vi faktiskt pratade om Bengt och Klimberg och tog upp de här exemplen. Och jag tror att det är viktigt, framförallt när det är en ganska hög omsättning, det kommer in nya unga människor på redaktionerna, att man talar om de här sakerna. Och det handlar ju om vanligt hederligt journalistiskt arbete, att inte bara skriva på någonting, utan faktiskt lyfta telefonen och ringa, och kanske inte bara ringa ett samtal, utan 2, 3, 4. Och väldigt ofta kan man ju avfärda de här, vi avfärdar jättemycket faktiskt varje dag. Som vi säkert blir anklagade för att mörka i olika forum liksom. Men är det intressant så är det intressant, och då ska vi inte skriva. Men om man också, har man läst Droppan i pizzan, Stulen djuren glitterspray, då har man redan där bara lärt känna ungefär hur 7 av 10 historier som brukar dyka upp, hur de ser ut. Precis. Och så finns det ett antal giveaways som är den mest tydliga liksom, tecknet på att något är en vandringssägen, brukar jag framhäva som, det är att det har en twist på slutet. För, förlåt mig, det kanske bara är mitt liv som är tragiskt, men fan vad sällan jag är med om något som har en twist på slutet. Om jag är med om någonting knasigt som jag sen berättar om för mina vänner, så är det liksom på sin höjd. Jag var ute på stan igår och så såg jag en kille, han var lite konstig. Det är en story. Jag brukar prata om det på vår redaktion, men story är lite för bra för att vara sann. Ja, då är den nog lite för bra för att vara sann. Tyvärr, man hade ju gärna velat att det var sant, för det är en jätterolig story kanske, men... Och då får vi nog lägga ner lite extra krut på verifiera den innan vi bestämmer oss för att sprida det vidare i vårt varumärke med vårt varudeklaration. En liten stämpel där att det ändå är något. Men sen gör ju vi misstag också, självklart. Vi går ju också på blåsningar, och framförallt är det svårt med blåsningar som människor medvetet gör. Alltså folk som skickar ut pressmeddelanden med kontaktnummer och sådana där grejer, och det ser alldeles riktigt ut. Nu har vi... De flesta redaktioner har fått en vaksamhet även på den typen av saker. Men det är klart att det kommer nya metoder hela tiden. Man vill testa oss. Mm. Jag tänkte, Ulrika, det här med sociala medier i det offentliga samtalet, det är ju ändå ett relativt nytt fenomen. Och du kollar ju hur journalister jobbar i den här sfären då. Och vad har det inneburit för det offentliga samtalet som du ser det? Och är det så att finns det några vinnare och förlorare i det här? Vinnarna är ju de som begriper hur sociala medier fungerar. Det är det väldigt enkla svaret. Jag tror faktiskt att nyhetsmedierna är vinnare också, eftersom man fått ett helt ny plattform för distribution. Det gör med det offentliga samtalet, och nu kommer jag att dra den här ganska långt extrema, men det är att vi håller på att få vad många beskriver som en tykonomi-elit, där åsikter trumfar fakta i nästan varje läge, där det är viktigare att skrika högst och mest kontroversiellt för att jaga likes och klipp och delningar, och där det ofta saknas substans. Och vi ser det liksom i olika grad, ska jag säga. För en del är väldigt bra på att vara väldigt innehållslösa, men ändå på väldigt stor plats i det offentliga samtalet idag. Och förr hade de inte den här plattformen, vilket gör att faktiskt den offentliga debatten ser annorlunda ut idag än för några år sedan, just för att vi har de här mekanismerna för hur sociala medier fungerar. De tekniska mekanismerna på plattformarna som premierar delningar och likes, och en sekundstant spridning i kombination med då att vi så glatt gärna delar vidare det här oavsett om vi håller med eller inte. Men jag tänker, förr så var ju ändå, alltså det här med tykonomi och sånt, att det var ju ganska många, eller ganska få ändå, som verkligen var en del av det här så kallat offentliga samtalet. Alltså det var ju, nu finns det ju möjligheter på ett annat sätt. Det är jättelätt idag att skapa sin egen plattform om man är villig att gå ut med sin egen person och faktiskt ta den här platsen. Så är det väldigt mycket lättare idag, tror jag. Ja, ja. Både och skulle jag vilja hävda, för att det är många som vill vara där. Så att jag tror ändå att de som verkligen lyckas har ju en skicklighet på att göra just det som kanske andra saknar. Det finns jättemånga med starka åsikter och så, men om man inte har förmågan att fånga upp det där, så kanske stämningen just nu, här och nu. Och så, det krävs nog en viss skicklighet faktiskt för
att göra det. Det krävs mod och det krävs skicklighet att veta hur sociala medier funkar. Jag tänkte just näringslivet och varumärken och sånt där. Hur bra, det är svårt att generalisera, men hur bra är i allmänhet är näringslivet på att navigera på nätet? Bättre och bättre och på gott och ont. Häromdagen, om det var igår va, så var det någon sån film som dök upp på Twitter som fick en enorm jävla spridning på nolltid. Klubb Privé, en bil med Klubb Privé är Stockholms, jag tror, enda porrklubb. Jag är inte så bra på Stockholmsporr. Jag vänder mig till fel personer. Nej, det räcker inte upp handen den som vet. Jag tror att Klubb Privé är Stockholms enda porrklubb. Och det stod då, de får inte göra någon reklam, så att de åker runt med bilar istället som är brandade med stjärtar. Och som hände var att en sån här bil stod i ett gatuhörn, och sen så är det en person som filmar på den, och sen så vänder han på kameran, och då så hör man en pojke säga oh la la, och sen så cyklar han rätt in i en vägg för att han tittar på den här bilen. Han är, ja, precis, han är inte gammal. Och den här filmen fick enorma mängder retweets, och det finns ju nu en ganska stark misstänksamhet från första sekund om att det där på något sätt var reklam. Och grejen med den, om det nu är reklam, jag vet alltså i skrivande stund inte, den såg regisserad ut, som kan man absolut säga. Men om det nu är reklam, så är ju det inte bara det är inte bara skoj att det här företaget har lärt sig marknadsföra på det sättet, för att det går ju också in i ett mellanskikt utav väldigt oklar information som också berör oss inom den här branschen, just i den meningen att vi jobbar mycket mer med branded content och att mer liksom med native, att vi gör reklam som inte riktigt ser ut som reklam, utan som så mycket som möjligt ska se ut som en artikel, eftersom att liksom branschen vet att det är vårat innehåll som är mest trovärdigt, och då är det klart att reklamen ska se ut ungefär så också. Så på det sättet odlar ju vi inom journalistiken en typ av osäkerhet kring vad som är vad. Och som i förlängningen också leder till att människor på internet vet att så här, om jag får det här att se ut som någonting som det inte riktigt är. Så det kräver ju en annan typ av mediekunskap det här, just ju bättre företag blir på att liksom göra, nu pratar jag ju framförallt ur reklamperspektivet mer än i dialogperspektivet, men ju bättre företag blir på att marknadsföra sig på det här sättet, desto mer måste vi också rusta samtliga med den nödvändiga medie- och informationskunskapen, MIK som skolan kallar det, för att kunna navigera sig i det här. Så. Men jag skulle säga att det finns liksom företag, de som har utsatta för någon form av liksom storm i sociala medier, har man väl varit det en gång, så är det ganska många företag tycker jag som har kanske blivit tagna på sängen, men som har blivit ganska duktiga. SJ tycker jag är ett sånt företag som finns väldigt aktivt på Twitter till exempel. Och är väldigt smarta. Det händer ju grejer hela tiden och folk är arga på tågen. Och det är liksom, men de är väldigt tålmodiga på Twitter och försöker svara, försöker bemöta, försöker komma med information. För det är det människor oftast vill ha. När kommer tåget? Hur länge blir jag sittande här? Kommer det vara finnas mat? Kommer det finnas dricka? Ska jag gå över till bussar? Och där de svarar ganska tydligt och svarar i SJs namn, men väldigt ofta har jag märkt en förändring, så svarar man numera med snedstreck Stina, snedstreck Olle. Så att det, man fattar att det är inte någon anonym massa som sitter och svarar, utan det sitter faktiskt en person och försöker ta reda på och hjälpa mig att få information. Och det tror jag är smart, och det ser jag fler och fler företag lär sig. För att jag tror att det personliga tilltalet på Twitter är jätteviktigt, och även på Facebook självklart, att det blir mycket, mycket enklare att hitta ett möte, en dialog, om man är två individer istället för att man är en stor massiv redaktion eller ett företag. Systembolaget är också ett sånt företag som länge har, tycker jag, arbetat med tonalitet. Just att man kan vända sig till dem på Twitter och fråga hej, när stänger ni här? Eller hej, jag ska äta det här. Vad rekommenderar vi? Och då kan man faktiskt emellanåt också se en viss typ av skämtsamhet glimta i kommentarerna som man får där. Det är väldigt många nu, så alltså jag tänker på polismyndigheterna, de är ju ute, och det är ju liksom, ja, men jag kan känna visst obehag ibland inför den här typen av myndigheter då, som man ska förlita sig på, som då plötsligt börjar bli lite personliga på ett sätt som man kan känna liksom lite så där kletigt. Jag vill inte veta hur du känner riktigt inför det här. Och så att personlighet och transparens bygger förtroende. Och det lever tidningarna jättehögt på, det lever journalister på, och det lever ju myndigheter som polisen på också, och Systembolaget och IKEA och alla andra. Att vågar man visa lite av sig själv, vara ärlig, vara personlig, så ökar vårat förtroende för de här personerna. Och där
funkar ju sociala medier jättebra för att bygga det här för relationen. Med polisen just så finns det ju, tycker jag, ganska legitima frågetecken. Exempelvis som dök upp under, inte orkanen utan stormen i, vad var det någonstans? Stormen som var för några år sedan, den stora. Någon av dem. En stor storm och, nej förlåt, jag pratar om helt fel, jag pratar om skogsbranden. Jag pratar om den stora skogsbranden som var för ett par år. Och som, där ju myndigheternas insats kritiserades lite grann för att det var sagt färdig och lite senkommen. Delvis på nyhetsplats och i tidningar, utav debattörer i tidningar. Och vad som hände vid ett tillfälle var att en polissida publicerade en väldigt lång och väldigt känslosam och väldigt levande jordbeskrivning av polisen beskriver egentligen att en brandman sitter på en stubbe, han är sotig och tårarna rinner ner från ett fårat ansikte. Jag går fram och frågar, men kära vän, vad är det frågan? Jo, jag har precis läst i tidningen här att vi får kritik. Och sen så är kommentarsfältet då till den här posten fullt utav liksom dessa murveljävlar som inte fattar när ni jobbar arslet av er, ungefär så. Så att det finns ju en naturlig motsättning mellan journalistiken och de samhällsinstanser journalistiken ska granska. Och det man som journalist är lite nervös för är ju när den bollas upp ett steg till genom att det blir den typen av personlighet och känslosamhet som de som tilltalet på sociala medier kan inte bara uppmuntra utan också leva på, faktiskt. Vi vet ju någorlunda så här, vem de här som är de stora spelarna i politiken eller i näringslivet, vilka de är. Men vem är det egentligen som styr nätet? Det är en jättebarnslig fråga, men jag tänkte jag tar den chansen. Hur är det med YouTubers och influencers och sånt där som mina barn som är tonåringar då ägnar väldigt stor del av sin vakna tid åt? Hur betydelsefulla är de? Så jag skulle säga att den största makten ligger hos de här stora amerikanska bolagen som äger plattformarna. För att de har också makten att skruva på sina algoritmer och programvaror och hur vi kan klicka och lajka och vad som kommer upp i flödena. Och förutom då att nästan alla annonspengar går till de här. De har makten och de har pengarna. Men sen har vi ju då de här influencers som du pratar om. Som jag tror vi glömmer ofta. Som har väldigt mycket mer makt än vi tror. Som har ett personligt tilltal som folk faktiskt litar på. Det de här personerna säger. Så att mer makt än vi tror. Ja. Framförallt kanske för att de också förekommer mycket i ett alltså influencers är ju inte sina sammanhang. Nej, jag tänkte inte dels det, ja, men också att de förekommer i något av ett föräldravakuum, alla närvarande föräldrar undantagna naturligtvis. Men att så här, inte alla har ju 100% koll på vilka YouTube-kanaler, vilka liksom Facebook-grupper, vilka stora aktörer som deras barn konsumerar innehåll av. Utan det händer nog mer än någon gång per år att liksom en förälder är helt frågetecken inför någon stor kändis som liksom barnet tappar brallen av att och det är den typen av också så att det inte finns en hand i hand konsumtion utav de här influencers, så att det inte är så att föräldrar och barn sitter tillsammans och kan kontextualisera och prata om det, utan att det sker lite uppdelat liksom. De är också väldigt många, så det är ganska svårt liksom att sortera vilka är, du säger vem har makten. Ja, de är jättemånga och de har jättemånga olika grupperingar och några tangerar överlappar varandra liksom. Men det är väldigt svårt att säga att den och den är den som har, bara för att man har flest följare, betyder det att man är den som har mest makt? Ja, kanske inte. Det kanske inte riktigt är den aspekten som gör att man får människor att agera på det man gör. Men jag ska ändå säga att jag blev ändå väldigt paff när jag insåg att den här Jockiboi, som man ju inte tänker sig jättemycket på nu för tiden, har alltså 500 000 följare på Instagram. Vem? Ja, eller hur? Jockiboi var ju med i, det var Tylösand, kungarna i Tylösand för många år sedan, och var en skandalkändis som sen på blogga och var väldigt burdus, för att uttrycka sig milt. Och som nu verkligen är en så här jätteikon på YouTube och Instagram. Men just man tänker näringslivstaken på det här med de här gamla stora företagen och sånt som skulle
skulle de märkas och inte synas eller synas och inte höras, eller, men de skulle i alla fall verka i det tysta. Inte så mycket just att stå på stora trumman och framförallt inte att vara du med någon i publiken eller vara känslosam och sådär. Ser man förändringar där när... Alltså personliga varumärken, när man ser på P.G. Gyllenhammar, snacka om att ha byggt ett personligt varumärke en tid när det inte fanns sociala medier. Mm. Det gjordes ju redan då, så det är klart att liksom, har det varit en drivkraft och något som man vill bygga ett varumärke kring, så har ju det varit möjligt. Det är klart att man ser ju ett större fenomen kring liksom Petter Stordalen och Ingmar Kamprad. Alltså det är klart att det finns profiler som gör det och som blir personliga och på det sättet kan få massa goodwill. Men risken med det är ju att det finns en baksida. Det som är goodwill och den perioden kan ju bli en enorm backlash också. Men jag tänker att företagen, om jag vill knyta an lite till vem har makten, så det är klart att företag som annonserar har makt. Även på influencers. Alltså så är det ju. Att follow the money, så är det ju. Och jag tycker det är intressant den diskussionen som har varit kring YouTube och de här klippen med, jag vet inte hur mycket ni har följt den lilla aktionsgruppen Megafonerna, som har varit hemma och ringt på hos journalister och kommer med indirekta hot om att det kommer inte vara så roligt om det dyker upp 20 personer här varje vecka och ringer på dörren. Där Svenska Spel var en annonsör på YouTube, och det var liksom, det heter programmatic tror jag, liksom, när det dyker upp. Liksom. Det var ju ingenting som Svenska Spel hade valt. Men när de blev upplysta om att, vet ni om att ni ligger före som en pre-roll på den här filmen, så blev ju de väldigt bestörta och tog bort det. Och det är klart att liksom, äger man pengarna så äger man också makt att påverka vilka man vill hjälpa till att bygga. Så är det ju fortfarande, ingen skillnad mot hur det har varit tidigare. Och vilka sammanhang man vill synas i. Och det är viktigare än någonsin idag, tror jag, att försöka ha koll på var man faktiskt syns. När man till exempel köper sådana här annonser som automatplaceras, man egentligen inte har någon koll var man hamnar. Jag var inne på det här med just trollen på nätet. Och under våren här så har ju Mattias Ståhle på Eskilstuna-Kuriren granskat det som kallas för Granskning Sverige, som ju är en trollfabrik. Hur stort hot är de egentligen mot journalistik och mot samtalet överhuvudtaget? Jag tycker så här, man kan nog dela upp hotfrågan där. Jag brukar försöka för mig själv åtminstone dela upp den i, för det första, hot mot enskilda journalister och för andra hot mot journalistiken. Där jag har den fullaste förståelse för att en människa som exempelvis blir uppringd gång på gång utav Granskning Sverige, eller för den delen liksom ser en film på YouTube där det visar sig att någon människa har stått utanför vederbörandes dörr och sagt att se upp för nästa gång kan det vara 20 pers. Jag fattar att den människan känner att det känns inte kul längre, det här är liksom inte roligt, jag vill inte ha det här. Och jag menar, jag har haft några liknande sådana upplevelser själv av att så här, det har kommit för nära, det har känts som att det har varit markeringar på att nästa gång kan vi komma in på kroppen, liksom bokstavligt talat. Så mot enskilda journalister förstår jag verkligen det. Journalistiken som institution, vi måste ju försöka se det som att vi journalister, för vem annars, som att vi har överlevt värre saker än så här. Journalistiken går liksom inte att fälla på genom att ett antal fåntrattar håller på och liksom töntar sig på olika... Jag måste säga, alltså det som är risken, jag håller helt med dig, och jag kan inte säga, jag menar, det är skitjobbigt när telefonen ringer hela tiden och det är aggressiva människor som ringer bara för att få ett enda, att man säger fel en enda gång, så kan de använda det liksom och spela in och spela, liksom dela. Det kan bli, om inte de som är till och eventuellt inte har hört om hur Granskning Sverige jobbar, så är det ju alltså att ringa upp framförallt journalister och spela in och sen redigera de samtalen och lägga ut dem, och sen så har man en rubrik. Här är Sveriges, och det handlar ju om att mörka. Varför skriver ni inte det? Varför publicerar ni inte vilken etnicitet? Varför gör ni inte det? Men jag håller helt med dig i det. Alltså, det är jobbigt. Och egentligen är det inte telefonsamtalen som är det mest jobbiga. Det jobbiga är ju svansen efteråt. När det väl ligger på nätet. Det är vad som hamnar i ens mailkorg. Vad som hamnar, liksom, det är alla de som tar del av det de gör och som agerar på det som är jobbigt. Och som jag tycker är jobbigt framförallt som arbetsgivare. För att jag får det, det får jag ta. Jag har den här rollen. Liksom. Men jag tycker det är lite jobbigare när jag har en ung vikarie inne.
som blir utsatt för det. Jag tycker det är jobbigt, men vi har varit med om värre. Det är värre när det dyker upp en person med en kniv på redaktionen, faktiskt, som vi på GP har, och säger att han ska spränga en bomb. Det är jobbigare. Och det är klarare vi. Och vi, det är liksom, det, vi är inte här för att vi ska vara omtyckta som journalister. Det har den här branschen aldrig varit. Nej, ibland det här samtalet låter ju ofta som att det här är någon fullständigt ny verklighet, att vi journalister känner oss illa omtyckta av. Det är ju inte sanningen. Det jag är inne på är ju snarare det som jag tycker är allvarligt. Det är ju liksom, hur mycket skadar det förtroendet för journalistiken? Och det tycker jag är tråkiga i detta. Och då försöker jag sortera det så här, men det enda jag kan göra är ju att jobba på och göra god journalistik. Att vi ser till att säkra upp våra arbetsmetoder ännu mer. Att veta att vi kan stå för saker till 100% och bara harva på. Det är liksom det enda jag kan göra. Och sen försöker jag tänka att det som känns som att det är typ hela Sverige som tycker att vi mörkar och är fruktansvärda är egentligen en ganska liten del. Man får liksom med jämna mellanrum faktiskt tänka på det. De är jätteaktiva, men de är faktiskt inte så jättemånga. Det man får komma ihåg, eller det man ska veta i de här sammanhangen, det är ju lite grann hur de jobbar. Att de är väldigt bra på att de här trollfabrikerna, de svenska som finns, det finns större utomlands. De är väldigt bra på att engagera folk. Granskning Sverige till exempel sa det att om du ringer en journalist och spelar in och du får si och så många likes på den, så kommer du få pengar från oss. Och det är klart att det här tilltalar en liten grupp av människor som de har inte så mycket annat att göra än att sitta och ringa journalister och försöka få dem att säga något dumt så att de får mycket delningar sen på YouTube. Men spridningen blir ju så helt annorlunda mot när jag jobbar som journalist, när vi inte hade några sociala medier. För då ringde galningen till redaktionen och så kopplade man han till redaktionschefen som satt och lyssnade en stund och sen så sa de, ja men tack, nu upprepar du det, så la man på. Inom djurvärlden kallas det mimikry, det vill säga det att exempelvis fjärilar på sina vingar har ögon, och det är för att de ska framstå som mycket större så att de kan framstå som någonting som större rovdjur inte kan äta upp liksom. Och det är mycket det den här gruppen håller på med. Det finns för några år sedan så plockade researchgruppen fram kommentarer ur Discuss, kommentarsfältet som ju är då ett tredjehandstjänst som man kan applicera på nyhetssajter. Och kunde genom att analysera de här kommentarerna konstatera, de kollade då vilka kommentatorer som var aktiva på Avpixlat respektive på SVT Debatt. Och man kunde konstatera att av de kommentarer som skrevs på SVT Debatt så var någonting i stil med 70% skrivna utav någonting i stil med 3% av alla användare. Och dessa 3% var också mycket aktiva på Avpixlat. Med andra ord så såg vi en migrerad grupp aktivister som liksom dök upp på SVT Debatt för att bygga upp en bild i kommentarsfältet av att alla åsikter som uttrycktes där i princip liksom mötte ett kompakt folkligt motstånd, när det ju inte är så det är fallet. Och där finns det också ett exempel som rör näringslivet, som är Åhléns i höstas. Och när man hade ju tagit fram bilder som skulle hänga i varuhuset bara för att illustrera de olika gångarna med produkter, och en av de där bilderna föreställde en svart pojke som hade på sig en Lucia direkt. Och den bilden tyckte sociala medieteamet då att den här är jättefin, vi använder den för att lägga upp på vår Facebook-sida. Och den bilden publicerades, och sen efter det så dök det upp ett antal hundratals kommentarer som var grovt rasistiska, direkt hatiska mot denna pojke. Liksom. Det var verkligen att man sa att den här pojken är så att säga nationens största problem. Och, fast med mycket grovare och grövre uttryck. TT skrev en artikel som då hade rubriken Hatstorm mot den här pojken. Och efter det så blev det en stor snackis att nu har det varit en hatstorm mot den här pojken. Och sen gick det några dagar, och sen kunde Expo visa att vad som hade hänt egentligen var att i en ganska liten Facebookgrupp som hade 3 000 eller 4 000 medlemmar, som då var väldigt rasideologisk, så hade man hittat den här statusen och sagt att nu ska vi attackera den. Så att de hade ju gjort en riktad PR-attack och fått önskad utgång, det vill säga rubriken om att det var en hatstorm som ger en bild av att det i Sverige finns någon typ av folkligt motstånd mot att det är någon liksom svart pojke som är Lucia.
Och i någon mening har ju de skapat ett PR-värde för sin egen världsbild där, skulle jag säga. När man i själva verket som journalist ganska lätt hade kunnat se i det här kommentarsfältet, alla de här kommentarerna kom in på given signal. Det var som att de kom in efter en viss tidpunkt, så funkar det inte organiskt. Många av kommentarerna var skrivna på engelska för att en jättemärklig rasideolog som heter The Golden One och som är någon sorts kroppsbyggare som ser ut som någon sorts blond Oden som liksom ren vit ras, säger han, och har en sån bild. Och så har han en massa engelska fans som han då styrde in där, som skrev på engelska. Och för det tredje, alla de där kommentarerna innehöll ju ord som är så laddade att de används ju inte utav liksom svenska folket rasförrädare. Hur många människor känner ni som har det i sin vokabulär, så här, att man plockar fram det? Det är inte så många som har det, utan man borde ju redan ganska tidigt för att se att det här är inte en organisk folkstorm, utan det här är en kampanj, en riktad attack. Så liksom. Men när man står mitt uppe i den så är det ju svårt att se det, så att... Jag menar att det inte är så svårt. Dilemma för Åhléns i det läget är att det finns ett litet barn med i bilden. Ja visst, Åhléns handlade ju som man måste hantera. Man kan inte bara liksom, ja, det här är en riktad attack, vi bortser från det, vi står fast. Utan de hade ju dilemma med väldigt oroliga föräldrar och ett litet barn. Men jag skulle bara knyta an det här med trollfabriken. Att jag tycker det är en risk, om jag ser till hur vi agerar i media, det är ju om det bara blir så att vi tycker att alla som hör av sig till oss är troll. Det är också ett problem, för att vi är inte ofelbara. Vi behöver vara lyhörda. Vi behöver liksom, vi ringer och mejlar ju människor till oss med riktigt bra synpunkter. Varför har ni skrivit så? Hur har ni tänkt där vi måste utveckla våra resonemang? Där man ganska ofta kommer fram till, nej men det har du rätt i. Det där borde vi ha gjort annorlunda. Och då tycker jag risken är ju när man blir överröst av den här andra. Att man liksom stänger av alla. Man orkar inte ta in någon. För att liksom, ett enda samtal till, det kommer vara över gränsen. Och det tycker jag skulle vara väldigt tråkigt. Och det finns en risk i det som vi är inne i just nu. Att det blir liksom att man stänger igen alla de här portarna. För att man orkar inte riktigt hantera det. Men jag tror också, det jag ser från mitt perspektiv nu är att fler och fler blir medvetna, precis som du, att det här är en liten grupp. Där finns berättigad kritik och faktiskt väldigt många andra lyssnare med publik som vi vill prata med. Så att man blir medveten om att den här lilla hatiska gruppen finns och att man kan gå runt dem. Man behöver inte lyssna på dem. Det är inte de som är det offentliga Sverige idag, även om de är väldigt bra på att ta plats. Vi har varit inne lite grann på det här, just vem man kan lita på och hur man liksom avslöjar då den här typen av trollerier och falska nyheter och annat. Men om ni bara jättekort ska avsluta, så släpper vi in er sen om det finns några frågor. Ska vi hinna med också. Men ert bästa tips för att just avslöja en falsk nyhet, eller att det här är liksom egentligen en ganska liten grupp som vi försöker påfågla sig och se större ut än vad den är? Ja, det här är det jag brukar föreläsa på gymnasieskolor för, och det tar en timme då. Ja. men helt snabbt då, så här, källkritik tycker jag har hamnat i en lite olycklig, vi pratar om källkritik väldigt binärt nu för tiden, eftersom att det just nu identifieras som ett väldigt stort akut problem, och då har man inte tid med att prata jättemycket nyanser av det. Källkritik är någonting mycket större än sant eller falskt. Källkritik är någonting som man liksom, det är ett sätt att försöka konsumera information, såklart. Jag skulle säga att om jag får trycka på en sak som jag anser att så här, det här borde vi uppvärdera, då är det värdet av förtroende. Det vill säga att vi faktiskt betraktar vårt förtroende, det vi ger till de informationskällor som vi liksom inser att vi litar på. Vi betraktar det förtroendet som någonting som inte är utan bara automatiskt något vi delar ut. Om vi litar på någon vars Facebook-status vi nyss har läst och anser att det här var ett braskande påstående, wow, det är helt galet. Varför litar vi på den människan? Den människan har vi aldrig sett förut. Den människan har ingenting att förlora på att ljuga för oss. Tvärtom, låt oss försöka se att så här, har den här människan bevisat sig om och om igen? Har den haft rätt om och om igen? När den har haft fel, har den då tagit ansvar för det? Och har den haft modet att göra en transparent och liksom hederlig rättelse för det den har haft fel i? Ja, i så fall, då kan det vara någon som det är värt att ha förtroende för. Men just bara att mer och mer tänka på, vem ger jag mitt förtroende till och varför? Tror jag. Och det gäller ju även för näringslivet, varumärken, allt. Ja, Ulrika, har du någon? Jag skulle vilja gå tillbaka till undersökningarna som visar vad vi faktiskt har förtroende för. När man gjorde undersökningar, SVT lät göra en undersökning precis efter attentatet på Drottninggatan, när de gjorde efter
attackerna i Paris och Bryssel, som visar att när vi har fått reda på att någonting riktigt eländigt och jävligt har hänt, så vänder vi oss till dem, våra gamla kära nyhetsmedier. För där sitter ju faktiskt redaktionen som gör den här källkollen åt oss. Och vi har högt förtroende för medierna. Tror inte på dem som säger att vi inte litar på medierna längre. Det stämmer inte. Mm. Jag hoppas hon inte tar illa upp, men jag brukar använda min mamma som exempel i det här att man delar saker som man inte har läst. Och, för det tror jag också är vanligt, och det är väldigt lätt att man själv sinker in i det och det går snabbt och sådär. Min mamma är en väldigt patosdriven kvinna och som jag högaktar. Men det var inte så länge sedan så delade hon en artikel vidare från en annan väninna som Jan Sjunnesson hade skrivit. Och som jag tyckte var grovt rasistisk. Och Jan Sjunnesson, för er som inte vet det, har ju en bakgrund då på avpixlat, så jag inte att säga fel. Ja. Och då ringer henne. Och så säger hon, mamma, sen när har du börjat dela texter från avpixlat? Hon lär ju svenska till nyanlända varje vecka och såna här grejer. Hon bara, oj, nej, men jag läste inte den texten, tänk. Och det tänker jag väldigt ofta på, att det är liksom det här är en läsande kvinna, politisk, liksom engagerad och sådär. Men det var en bra rubrik och det var en bra bild och den var delad från en minna med ganska tydligt liksom, något sådär. Och liksom, egentligen tror jag att avståndstagande egentligen, men det hade liksom i stafetten blivit något annat. Så det jag vill säga är, tänk på vad ni själva delar, för ni är också aktiva distributörer av innehåll. Och sen en annan sak som knyter an till Jan Klimpa är ju, ja, är det för bra för att vara sant så är det nog inte sant. Och så jobbar ju vi, och vi hade egentligen haft en punkt där vi skulle prata om Stockholm och det hade varit intressant, det hinner vi inte riktigt nu. Men det är klart att liksom, på nyhetsredaktioner, det vi kan göra när vi i det väldigt snabba tempo som det ofta har, men ibland är det inte snabbt tempo, det är ju faktiskt att ha flera källor. Att det kanske inte räcker att tre stycken på Twitter under en hashtag skriver att någonting har hänt. Utan man får försöka hitta, vad finns det för alternativa? Vem kan ha varit ögonvittne? Vem kan ha en annan information? Och faktiskt bry sig om och aktivt själv söka upp den informationen innan man sprider ett rykte vidare. Om jag får tillägga en kort sista. Den korta sista är också att vi måste allesammans vara medvetna om att vi är precis lika känsliga för confirmation bias som alla andra. Det vill säga, vi psykologiskt vill allra helst få våra redan befintliga åsikter bekräftade. Så att om någonting dyker upp framför oss där är så här, den där politiska åsikten du har gått runt och haft i 10 år. Här är en perfekt illustration för den. Här är en anekdot som säger att exakt det du tycker är sanningen och inget annat. Det är då du ska vara som extra jävla kritisk. För det är precis när vi som mest vill att något ska vara sant som vi är minst intresserade av att göra en källkritisk genomgång av det. Så alltså, när vi är som mest benägna att tro på någonting, det är då vi ska vara som extra kritiska. Och det är väldigt viktigt att göra varje dag, hela tiden. Astråkigt, men viktigt. Hur mår ni? Ja. Är det bra? Är det någon som vill fråga något, kommentera något? Så är det, ni är välkomna nu. Jag är medveten om att tiden är som den är. Men någon liten fråga hinner vi med. Om det är någon som har någon. Det var så uttömmande kanske så att alla... Eller också är ni jättehungriga. Okej, vi slutar här då, tycker jag. Då blir det ju bättre på tid också. Tusen tack för att ni kom hit och för att ni lyssnade. Tack så hemskt mycket panelen. Ni ska få en grunka här också. Blommor har vi slutat med. Vi delar istället ut såna här gåvobevis. Och det är att vi har skänkt ett bidrag som motsvarar en blomma till mitt livs val. Så Jack får ett, varsågod. Tack snälla. Sofia får ett, varsågod. Och Gunnika, varsågod. Hur är det så här? Ja. Jag måste gå med det här. Precis, det var det. Hallå, Emil. Det är koppling till vare sig verksamhet, plats eller något.
Tack för idag då. Tack. Kom med i lite livesändning där.